Vad är det här nu då? 12 och 14, nej, 14 och 20 menar jag. Ni ser bananer där och smörgåsar. Och i där nu då. Frågan är att vi skulle ställa upp en ekvationssystem som beskriver situationen. Så om vi tar x som är bananer. Så har vi 4 bananer där. Alltså 4x plus y smörgås är lika med. Det skulle kosta 38 kronor. Och det andra har vi 3 bananer plus 2 smörgåsar. Och det skulle kosta 46. B. Där är en annan penna. B. Bestäm priset på en banan. Och det ska vi lösa den genom substitution. Det betyder att jag ska lösa ut en av dem som är minst enklaste. Så här är ettan. Tvåan. Så jag säger lös ut en variabel. Den här gången det är y som är enklaste. I ettan säger jag. Så har vi 4x plus y är lika med 38. Sen vi har negativ 4x där. Negativ 4x. Så har vi y är lika med 38 minus 4x. Och då har vi klart med den. Och sen sätt in, säger jag. Jag skriver här, sätt in. In. Ja, som jag säger, vi säger trean där. Sätt in trean. I tvåan så har vi 3x plus 2i lika med 46. 3x plus 2 och vi har i som är 38 minus 4x är lika med 46. Multiplicera in tvåan till varenda. 76. 2 gånger 38 är 76 minus 8x är lika med 46. Så har vi, jag fortsätter här, eller kanske på sidan här. Den här blir negativ 5x. Negativ 5x. Så har jag negativ 76 där. Negativ 76 är lika med negativ 30. Dividerar med negativ 5. Negativ 5. Så x är lika med 6 kronor. Så en banan skulle kosta 6 kronor. Ostmacka då. Och det kan vi använda den där trean. Sätt in. Jag tar en annan penna. Sätt in. X i trean. Som ni ser nu. Har vi trean. Y är lika med 38 minus 4x. Har vi 38 minus 4. Multiplicerar med 6 kronor. Har vi 38 minus 24. Så har vi 14 kronor. Så en ostmacka kostar 14 kronor. Så har vi bananer. Kostar 6 kronor. Och ostmacka. Kostar 14 kronor. Och det här är uppgift 12. Nej, förlåt. 14.21 i matte 1, matte 2a och matte 2b.